Tja, nu ska vi göra någonting lite annorlunda som jag inte har gjort hittills. Vi kör från höften. Idag, i vart fall som helst, så ska vi prata om någonting som jag tycker passar ypperligt för denna tiden på året. Vilket är sommar, tidigt eller liksom försommar, sommar. Vi ska prata om såna här. Det här är faktiskt ett chatterbait. Det här är en evergreen jackhammer. Och det är väl lite av originalet ihop med, rätta mig om jag har fel, jag tror att det är originalet i alla fall ihop med Seaman. Seaman äger patentet på någonting som heter just chatterbait. Så vi kallar de här för bladed jigs, så blir det inga konstigheter på det hela. Utan vi ska snacka om bladed jigs i denna videon. Vi ska prata lite om olika trailers. Och sen ska jag visa er en riktigt jädra schysst. Det är nämligen så här att den här videon är ett samarbete ihop med Borrebutiken. De har skickat lite schyssta grejer till mig så att jag kan visa er hur man skulle kunna göra så här att man gör sitt egen, eller sin egen bladed jig. Bus enkelt! Jag har aldrig testat det här förut, så det blir lite av, vi testar det ihop helt enkelt. Jag ber om ursäkt om det låter lite bakom, för jag har en tank där bakom, en liten testtank med en bladed jig i. Ska vi göra så att vi stänger av ljudet, för jag tycker det stör lite. Vi gör så. Tyst och skönt, eller hur? Men, vad är då en bladed jig? Kort och gott kan man säga så här att det är en jiggskalle med en liten silikonkjol i de flesta fall. Men det som är så specifikt med detta är det här bladet som sitter fram. Jag vet inte om ni ser det här, men bladet fram i vilket fall som helst är det som när du fäster ditt beteslås till exempel på den här i den här fasen heter det? Splittring heter det på engelska, men den här lilla ringen, så gör det så att när du drar, när du vevar ditt bete framåt, så skakar den här framåt och gör att hela grejen skakar och ger otroligt mycket rörelse ifrån sig i vattnet. Olika typer av skallar har jag märkt gör lite olika typer av aktion på betena. De är lite olika svåra att få igång och så vidare. Specifikt det som är lite schysst är om de är lite plattare så kan man liksom skippa dem lite om man vill. Jag ska inte säga att det är det absolut bästa man kan göra, men man kan göra det. Det här är en sån specialare från Man Cave Baits. Där skallen är lite bredare profil. De här har jag haft lite svårt att få igång. Jag tycker att de är tröga i starten innan de börjar liksom vagga. Om det är så att det är huvudets förtjänst som gör det, att det har liksom lite mer volym utöver de andra, det vet jag inte. Den här i alla fall är en av mina favoriter och den jag har fångat otroligt mycket fisk på. Skön färgkombo med lite typ, ska vi säga, green pumpkin och chartreuse. Men här ser jag i alla fall att huvudet är lite skålformat eller kölat liksom. Den här har funkat super bra och någonting jag har tagit väldigt mycket fisk på. En annan som jag tycker är fantastiskt bra, det är den här jackhammern. Kroken är sylvass, verkligen. Jag har inte fångat jättemycket fisk på den här än. Dock så köpte jag den sent förra året och gav den inte så mycket tid. Men det man kan säga är att det finns en uppsjö olika såna här rackare med, som gör lite olika saker. Där bladets utformning, beroende på hur stort det är och hur litet det är och så vidare, och formen på det, får betet till att göra lite olika rörelser i vattnet. Jag ska se om jag kan klippa in lite olika segment när jag pratar här med hur de olika rör sig med de olika trailers och så vidare. För det är någonting man brukar hänga på de här rackarna. Man brukar hänga på någon form av trailer. På den här rackan har jag en X-Zone trailer som faktiskt är just en specifik trailer för typ chatterbaits. Det här är en Muscleback Chunk, en färgen Bamacraw, och den är ju ganska platt och bred. Och det som är lite häftigt och en grej som jag faktiskt kan rekommendera om ni kör de här i mycket struktur, om ni ska hoppa dem över liksom stenar och grejer, så är just den här profilen, den lägger sig på och liksom glider lite gött över olika saker. En annan bra trailer man kan ha till är
en sån här liten tunnare trailer, vilket gör att man kan säga så här, de kastar olika långt beroende på vad du har för trailer. Den här är mycket trögare genom luften, du får kortare kast kontra den här som har en mer slim profil, flyger bättre i mina ögon och ja, men kastar längre helt enkelt. Ska vi gå igenom lite kort olika trailers som jag har använt som jag tycker är schyssta innan vi hoppar in på och gör våran egen helt enkelt. En trailer som jag har kört till den här och haft bra fiske på, det är faktiskt, vi ser vi kan rigga den här då. Eller det är en vanlig shad jig kan man säga. Så hur jag riggar den här rackan på. Den här har ju en ganska bra baitkeeper. Så jag brukar göra så här, precis som en vanlig jig, att jag mäter ut på att ungefär vad vill gå ut någonstans. Jag vill gå ut där. Trä på den rackan i skallen. Nu har jag den här en weed guard och jag ska försöka göra detta så smidigt som möjligt. Och ganska bra. Men jag försöker gå ut där någonstans. Så. Och så bara puttar vi på den. Så får man liksom putta undan kjolen lite snabbt. Så. Och så blir den så här. Det här är ju som sagt vad de kallar för en boot tail. En vanlig liksom vanlig paddel. Den här konstellationen på detta betet har jag haft bra fiske på. Faktiskt. Jättebra. Den har funkat hur bra som helst. Jag vet inte om det är kombinationen med den här kroppen som är liksom lite kopparfärgad med den chartrösa paddeln som gör. En grej ni inte ska vara rädda för att göra, det är att trimma ner kjolen. Den här kjolen är ganska lång nu, vilket gör att den dödar lite trailen. Så att man kan med fördel klippa ner kjolen typ till där krokböjen går. Det får ni testa fram helt enkelt, vad ni tycker är bäst. Det är samma sak, men jag har inte trimmat de här än. Så att, men det kan man göra utan problem. En annan typ av trailer som är ganska populär är ju någon form av sån här. Lite större, köttigare jig. Kräfter har jag kört med. Funkat superbra. Även en sån här liksom liten rocked grub med lite mindre flappers. Har funkat superbra också. Jag tänker så här att oavsett vad så är testa er fram helt enkelt. Men en annan trailer eller som är lite framtagen till just detta typ av fisket är den här KVD från Strike King som heter Blade Minnow tror jag den heter. Blade Minnow som också har jag kört bak. Också lite, den är liksom lite fyrkantig och lite, ja men kölad och fin. Funkar superbra. Jag har testat att köra som sagt de här. Det är ju från Six Sense Juggle Minnow. 4 inch. Det finns massa olika färger. Någonting som jag är ruggigt sugen på att testa, det är faktiskt att dra på en sån här. En Six Sense Panorama. Supersmal. Då kan man göra så att du plockar bort kjolen. Men jag tänkte att jag ska visa er en liten ballgrej hur ni kan göra en egen sån rackare till den. Så, vi gör helt enkelt så här. Borrebutiken som sagt, de är ju med och har hjälpt mig att ta fram den här videon. Så de har skickat, eller Patrik, de säger jag, Patrik på Borrebutiken helt enkelt har skickat mig ett kit för att göra mina egna bladed jigs, eller chatterbaits, kalla det vad du vill. Men, då är det någonting, i alla fall, jag tror att de här rackarna heter Queen Tackle. Har i alla fall tagit fram någonting som de kallar för switchblades. Och det är helt enkelt ett sånt blad som du, jag ska visa lite snabbt sen, som du trär krokögat på kroken. Sen har Patrik skickat de här Squadron Jig Swimheads eller Swimbait Jighead från Striking. Ganska krallig krok med en, ja men jag kan säga, det som är synonymt för vad du vill ha, det är ju liksom den här ganska kralliga gapet här mellan, så du får på en kjol då sen. Patrik har även skickat sina egna tungstens jigheads. Jag kommer inte ihåg, jag ska lägga upp pris, jag har inte det i huvudet just nu, men jag lägger upp pris på vad allting kostar här. Så ska du se att det blir ganska billigt. Så då är det enkelt så att jag tänker visa er hur man gör de här. Slår du ihop alla de här
grejerna med bladen och så vidare och de här skallarna, så får du, du kommer se ganska snabbt att de per, jag lägger priset per styck om jag räknar ut på vad jag delar det på, hur många du får ut på den här. Här är det 5 kjolar varje liksom. Och bladen, du får 3 blad i varje sån här. Då ska vi göra så helt enkelt att vi smäller ihop en sån. Nu är det ju så att jag som sagt gillar ju den här. Så vi gör en liknande den rackan då, med borrbutikens egna grejer. Då gör vi en liten black and blue, tänker jag. Och då tar du helt enkelt den kroken, hans tungstenskrok. Så tar vi ut ett switchblade. Och då tar jag den här i någon färg som är black, heter den här. Så. Och jag vet inte om ni ser det, men bak på den här så är det liksom 2 stycken flärpar. Så då gör man så att alla ni har ju alltid med er en handy dandy liten sån här. Och har ni inte det så borde ni ha det. Så då gör vi helt enkelt så att vi bara puttar bort. Liksom lyfter upp de här lite så man får loss bygeln. Tänker jag. Du. Så. Jag ska se om vi får loss den här lilla bygeln då. Eller var lite snål kanske. Där är den. Den sitter i. Man behöver nog bara ta ut ena sidan. Ser ut som. Då gör vi så att vi puttar tillbaka den här rackan igen. Så. Då är den rackan löst där. Då tar jag och trär dit den på kroken. Så. Like so. Så ska vi dra ner den. Ta upp den lite till. Det finns en liten, jag vet inte om ni ser det, men det är en liten, den ska in i en liten skåra här. Där är den inne. Så då gör man så att man helt enkelt tar och gör det här. Så ser ni. Nyper tillbaka den in. Så man stänger dem. Det här kommer inte vara några konstigheter när man gjort det några gånger. Så sitter den. Och det som är så finurligt för dem jag tycker mest om, det är de som sitter med bladet som sitter helt i öglan på den. Så att jag tänker att det gör jag den här också. Så då kommer vi rigga den här. Sen gör vi så att vi tar ut våra skirts. De här är, det här är färgen Junebug från Six Sense. Vi tar ut en sån. Rackar helt enkelt. Nu är de lite olika långa. Ni ser att den här är den längre biten och den är den kortare. Man vill ha den kortare längst fram. Så då går vi helt enkelt så att vi tar, trär på den. Sitter den sån. Plastgrej här. Den här borta. Gör vi om. Nu skulle jag nog vilja ha det lila längst upp. Trämmer bara igenom den så. Kommer vi hit ner. Så bara puttar vi den. Rackarna över alltihop. Så.
där har vi den. Ser ni? Så himla simpelt är det att göra en egen bladed jig. Och som sagt, det ni kan liksom köpa ett pack med såna här kjolar. Jag lägger upp priset som sagt på dem. Sen så riggar ni helt enkelt den med eran favotrailer. Ska vi dra på en sån här Creekrow från Westin. Gör det. Girig där. Ta tillbaka lite bara. Det som är så fint, det är bara backa bak och så gör om lite grann. Där tar vi ut den istället då. Jag tror det blir bättre. Gör vi oss om med kjolen. Så har vi en schysst baitkeeper som vi drar upp den på. Så. Så blir den. Schysst, va? Boom! Tyckte att den blev rätt nice. Så himla simpelt är det att göra sin egen played jig. Jag skulle framförallt vilja rikta ett stort tack till Patrik på Borrebutiken för att du skickade grejerna till mig för att kunna göra den här videon. Jag tycker att alla ni ska gå och supporta Patrik för de lokala fiskebutikerna och så vidare är de som vi ska stötta helt enkelt. Så enkelt är det. Har inte du testat bladed jigs nu så här på sommaren så tycker jag att du ska göra det. Patrik har ju inte fått se den här videon innan och inga pengar har bytt plånböcker överhuvudtaget, utan det här är helt enkelt det som Patrik har skickat till mig. Jag testar detta och gör en liten video. Jag måste säga, sjukt smidigt. Striking eller Patricks egna sådana swim jig heads och switchblades från Queen Tackle ihop med kjolar från Six Sense. Otroligt smidigt. Testar du också? Tycker du att det här var ett roligt koncept så får du jättegärna kommentera där nere. Följer du inte kanalen så gör det. Jag vet att det står prenumerera. Det kommer inte kosta dig ett jota. Det är helt och hållet gratis. Men det kommer ge dig kanske lite glädje i form av fiskevideos. Ja. Tyckte du att filmen var informativ så får du jättegärna kommentera här nere, tumma upp klippet och så skriv vad du tycker att jag ska ta upp eller göra utav det här segmentet. Så hoppas jag att du har ett riktigt skitfiske på bladed jigs så här nu på sommaren, försommaren. Ta hand om er allihop där ute så syns vi i nästa video. Peace out!